Tjena alla, välkomna till Twice, nu kör vi en ny Try to not laugh challenge. Och det är som sagt Ups. Så här. Men det är som sagt andra jag gör på den här kanalen. Eller, jag har bara en kanal då, men så, ja, ni verkade tycka om den förra vi gjorde. Eller jag gjorde då, alltså ser fel hela tiden då. Men så, jag tänkte vi kör den. Flytta micken lite närmare. Ta ner webcamen lite så kanske. Ja, men det blir nog bättre. Så ja, vi ska köra helt enkelt. Så jag tar på mig de här stora högtalarna. Alltså, jag kan inte säga någonting rätt idag alltså. Så för det. Okej. Okej. What? Am I supposed to eat this pizza without my drink? Oh, drink! Headshot. Nothing can stop me. I'm all the way up. Oh. Revenge time. Alltså det där är inte så. Det där är inte så. Fan också. Ett skratt. Oh! Han tappade det då. Alltså, och förresten vet du, för er som inte är så jättebra på engelska, kan lite, men inte jättebra. Alltså tyvärr, det finns, jag tror inte det finns några svenska Try Your Love Challenge. Men om det finns så får ni gärna skriva i kommentarerna, för ja, som sagt, jag vet inte, jag förstår mycket engelska och jag förstår bra. Och jag får kolla dit och två bara för att någon öppnade dörren mitt i inspelningen. Så ja, vi fortsätter då. I need a 5-page essay due by the end of the week. Who you talking to, bitch? We at graduation. If you don't turn it in, you won't pass my class. What the f***? What the living F? Yeah, I like to dance. My friends call me the Tower of Terror because they're never really sure when I'm gonna drop it. Bow! The fuck? What are you up to? Installing Windows. Asså, wow. Så jävla dålig. That awkward moment when you're scrolling through someone's old Instagram photos and you accidentally comment the entire Declaration of Independence. Shit. I mean, four female Ghostbusters? Okej. Så nästan, alltså, han bara råkar lägga en 8-sipsidig jävla kommentar på Instagram. Oj, råkade bara alltså. Wow, holy. Feminists are taking over. I'm an adult virgin. Didn't I tell you to wash these dishes? The exactly what are you talking about? Don't play dumb! All these damn dishes! What dishes? There's... You've been sleeping with my dudes! No, oh yeah! Okej, vad gör han? Så, wow. Okej, reklam, baby. Så där ja, nu är vi tillbaka och... ja, som sagt, alltså den där videon, det var barns reklam på hela skiten där. Och jag tog en annan bara för att det var inte så jätteroligt, vet du, saker i den heller. Jag tänker ta en annan och det blir som igen ungefär samma, fast jag tror det är lite roliga saker för alla här. Okej. Do the light skin face. Hey, do the light skin face. Hey, do the light skin face. Hey, do the light skin face. Oh, I'm sorry, man. Little did he know he ran into Juan Cena. Rip. I'll explain later. What's 9 plus 10? 21. 11. Really, nigga? Alltså, det där är inte snällt. Alltså, det, vad fan alltså? Andra skrattet för jag. Prank. Be prank. Yo, it's a joke! It's a joke! It's a fucking joke! It's just a prank, bro. It's just a prank. Oh, try me, bitch. Yellow flag. That guy, son. Say, can I have my phone real quick? What
Så jävla bra alltså. Det var min varenda gång, alltså, jag sett den, alltså över 100 gånger snart alltså. Jag förstår den lika bra alltså. Alltså nej alltså. Han blir så jävla, nej, jag fattar inte. Alltså jag förstår inte vad han har tagit innan han gjorde den här inspelningen alltså. Han och sin jävla melon alltså. Så jag förstår inte detta. He struggles to lift the weight, but I don't want him alone to keep me in shape. This is glorious! Y'all thought I don't want him alone instead! But I got a team of pumpkin heads! This is hot chili! Oh. She showers with Pantene. But I got one alone to keep me clean. This is life-saving! They almost drowned when they went out boating, but I got one of them alone to keep me floating. This is relaxing! It tossed and turned to the sound of thunder. But I got one of my own to soothe my slumber. This is romantic! He struggles to get the ladies, but dating the breeze in my one of my own Mercedes. Oh. This is the most beautiful day! They got helmets on their heads! But I got a one of my own instead! Oj, oj, oj. Påskmiljonären som vanligt, alltså, wow. Hey, where you going? Dance pass. Oj, oj, oj. Asså, så börjar något annat också, asså, wow. Oh, baby, I have crazy, I love my life. Love me, man. Oh! Not that scary. Hey. Så jävla bra, alltså, så jävla klackgrön, alltså, wow. Så jävla bra, alltså. Okej, okej, okay, först kanske, jag vet inte hur mycket vi är, alltså vi är typ uppe på 4 stycken. Det här går inte bra, så det här går inte bra alls, okej. Vad fan gör de? Will you marry me? Alltså Hannas och string som ringer istället. I always spank my girl. Who's your daddy? You're not my dad. Oh. En till, oh, ja. Okej. Okej. What are you doing? The police coming straight for. She's a beast. I call her mama. Oh. Nej, slåss du bara, slåss du inte. Yeah. Yeah. Why are you so tired? I've been hooping all day. Grandma, you don't play basketball. Ball is life. It's a one that I'm gonna do, OC. Hey yo, my name is Eric Dunn and my pussy is wet. Wait, bro, what? What the? Okay. Okay. Okay, all let's go. I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind. I didn't know anything, I just gave up. See ya. What's 9 plus 10? Det är ungefär som mig på ett prov alltså. Ska jag, alltså, oh, jag lämnar, vad fan tror du? 21. Hey, nigga, for real? Nigga, for real? Story time. How does it feel for the narrator to become the narrated? Very awkward. Okej, okay, så om du ska sno, ska du en kodra direkt. Sno inte folk, sno inte. Men ändå, alltså wow. Where'd he go? I'm done. Take your shit and leave. I'm requesting the Uber right now. Would you like some gum? No. Bitch. Put your hands up. And they stay there. And they say yeah. I can't believe it. I always take a good picture. I can't believe it, vilket så han förstår inte varför han sköt av så. Gotta be kidding me. What's up, Buster? Watch out, for real. Buster's a killer. It's cool, he don't bite. Get back, get back! This world is a sexy motherfucker. Gimme all, gimme all, gimme all, catch baby. What time is it?
Look at that. Put it on. Hey. Tell me what you hear. Dogs. Cat. Motherfucker. If you love me, let me go. Full of workouts, huh? You go. I'm not a flip, so. Happy birthday to fuck you. Wonder if you're nice. Challenge time. Yo, Lance, you think I get this egg into that jar without it cracking? No. Guess you were right. Baby, can't you see? I'm coming. The fuck? Wait, okay. Shit prank. Fy fan vad äckligt alltså. Han sitter där och bara. Alltså varför? Hur lyckas man ens med det här? Och förresten, för er nya subs, så varför kolla där? Det är bara för att min, vet du, andra skärmen där, så jag kan kolla vad jag spelar in. Fortsätt. Bär reklam. Så där ja, nu är vi tillbaka då och vi ska spela videon så. Bam. This song is called What I Want for Christmas. Money. Oh, I want money. Så ja, det basically som hände var att han vette det som snackade där bara att sa are you afraid for ghosts, alltså vet du det, är du rädd för spöken, så kommer han fram där bara står att det är prank, så blir han mördad, typ en vanlig måndag för mig. Skoja. Hello. Story time. The young man sat there drinking his grape juice. I am a god, Brandon. You will bend to my... Vänta lite, bear it back. Så där ja. Go steal some shit! Go blow some shit up! Okay. Oh shit! Peep prank. Shit, get out the way. Ah! Oh my god! What the f... Okej, man ska inte göra pranks, det är en sak vi lär, så vi gör inte pranks, ni kan bli skjutna. Kunglig video alltså. Tum upp för den. Jimmy? David? Oh my gosh, I know! Today you meet your worst nightmare. El Cucuy. No. Chupacabras. No. Donald Trump. Seriously. Zip. Rip, alltså. Okay, let's go. Okay, I'll handle it. It's a boy. Let me just cut off the umbilical cord. Sir, you just cut off his penis. It's a girl. Dude, are you fucking pissing on me? I would never cheat on you. No, I'm just throwing water on you. She has a boyfriend. She'll wake up in a bit. Her. Cruising down the street in my 6-4. Jocking the bitches. Okej, så nu ställde matta mitt på vägen i USA. Eller vad det här nu är, tror jag i USA. Som du sa, bara för att alla där. Utan jag då. Så tar de din matta. Dumb rasister. And then Netflix and chill. The end. What's Netflix and chill? It's when two people hang out. Can we Netflix and chill? Such a gay ass. Okej, det där var faktiskt bra. Det var bra. Det var bra. Drop
go to McDonald's. Okay. Attention Target shoppers, my mommy is hot and ready to trot. She is single and ready. Where's my phone? Okej, det som hände där var så att han säger att hans mamma är singel och vill ha lite kul. Nej, det är inte det, men ungefär det helt enkelt. Is that a lion? Yep. My new wallpaper. Oh shit. How fast you were going. Alltså shit, alltså de är så jävla roliga alltså. Grymt bra gjorda. Back there. I would have gone faster but you stopped me. You going to jail, boy? I'm sipping on you like some fine wine though. And when it's over, I press you run. Jesus loves me. Not again. Hey, could we get a picture? Sure, why not? I'm in a bus. Hello from the other side. What? What? It is! Mr. Claus är då för er som inte... Claus? Jag för er som inte kan engelska då... Claus är tomte på engelska. Just då att han var Mr. Tomten, så ja. Så lite information bara. What? They're leaving. I woke up in a normal... What's up, dweeb? Oh, we got a problem? Whoa. I'm out here! Relax. I'm in these streets! Dude, you feel me? Chill! So is it any wonder people are afraid of equality? Equality! Mister. Hello from the other side! Ja, tack för att ni kollade. Glöm inte att läsa vad det står där och göra det på min kanal. Du kan göra det på hans kanal också. Han heter WineAd, heter han, riktigt grym, gör många bra wine-videos. Om ni vill ha en till så gör jag en, om vi får 3 like, 3 eller 5 like, så gör jag en ny sån här Trojan's Love-video imorgon. Så kan vi tumma upp den här videon verkligen och subscriba. Snart 110 subs, alltså ni är helt awesome, brofisbrann. Nej, skoja, jag vill inte vara som PewDiePie. Men, vill inte vara YouTube, PewDiePie liksom. Borde bara. Men glöm inte att subscriba, tumma upp och ja, helt enkelt var awesome.